man kan. Kom igen nu gubbe. Du måste vara i gänget. Fan, han kunde inte. Det gick. Hello. Hej. Hej. Det här är min vän. Ja. Oj. Vad går det till? Är det din kille? Ja, jag vet inte. Han kommer någon. Han kommer. Filma här. Filma lite nu då. Men jag får filma. Du filmar inte. Jo, det jag visste. Han ska ha lite. Det är han, jag! Han snodde min Bronco här. Hej. Ja. Skål, Jag är hej. en chilenare. Hej. Va? Kan hon filma så kan hon vara med här på en hörna. Kom här. Ja, Erika kommer. Det är ingen bild här. Det är ingen här. Ja. Vi var till fest här. Se la del payaso. Bor ni alla här? Nej, inte alla. En kompis bor här. Tjena, det var Paolo. En chilenare. Vi har det, eller? Vill ni vara med oss, eller? Han frågar om vi följer med till Paolo. Vill ni följa med, eller? Vilken våning går han? Första våningen. Är det okej för Paolo? Ja, det är ingen problem. Ja, vi tar en sista efterpärla. Ja. Vi tar en sista efterpärla. Men vad står det på dörren? Vi får väl fundera lite på det då. Har du Den där, nyckeln? prova, testa något. Ska ni stå här och frysa? Ja, men det är ju här. Vilken våning låg? Det är klart vi måste dit. Vilken våning? Det är här, kom. Ja, men vi fan ska vi ta med GP.